11. Figuren visar två rektanglar som har sidlängderna x cm respektive 8 minus x cm. Bestäm den största totala area som de två rektanglarna kan ha tillsammans. Okej. Okay. Så om vi får väl area på den här lilla då här nu då, så har vi x multiplicerar med 8 minus x. Så har vi, multiplicerar vi in, så har vi 8x, subtraherar med x upphöjt till 2. Och det är två stycken såna, det är också 8x, subtraherar med x upphöjt till 2. Så om vi har ju två stycken 8x, subtraherar med x upphöjt till 2, är lika med 0 då. Varför vill jag att det ska vara lika med 0? Jo, om undergrads funktions eller ekvation ser ut så här, ax upphöjt till 2 är därmed bx är därmed c är lika med 0. Om a är mindre än 0 så ser det ut så här. Så jag har redan ju maximi där. Och var hittar jag den? Jo, i mitten. Så. Precis. Mm. Då har jag här nu, som ni ser här, är jag här 16x subtraherar med 2x upphöjt till 2 är lika med 0 där nu då. Jag vill ju lika med 0 där så att jag kan hitta den i mitten. Och då har jag negativ 2x upphöjt till 2 är därmed 16x är lika med 0. Ser ni att den här är mindre än 0, alltså negativ. Så det skulle se ut så här. Den som jag vill leta nu är, vad är det för punkt där? Vad är det för x där? Sen tar jag i mitten. Men ni behöver inte göra det egentligen om ni kommer ihåg PQ-formeln. Alltså symmetrilinje är hela tiden x är lika med negativ p dividerat med 2. Den är symmetrilinje. Okej? Okay? Så hittar jag x redan. Så om jag dividerar båda led med negativ 2 så får jag x upphöjt till 2. Så tar jag med 8x är lika med 0. Och mitt pi nu är ju är lika med negativ 8. Så har jag x är lika med negativ 8 dividerar med 2. Och det är 4. Så det betyder är att jag har x är lika med 4 som skulle ge mig den största arean. Här, den här nu är x är lika med 4. Då har jag 8 minus 4 multiplicerar med 4. Då har jag 16 kvadratcentimeter. Och det här är också 16 kvadratcentimeter, de är exakt lika. Så mitt svar är bestäm den största totala area som de två rektanglarna kan ha tillsammans, så har jag 32 kvadratcentimeter, alltså area, total area. Men kommer man inte ihåg den här delen, kommer man inte ihåg den, så jag hoppas att ni kommer ihåg den här. 16x minus 2x upphöjt till 2 är lika med 0, så har jag gemensam faktor x där, så har jag 16 minus 2x är lika med 0. Så x är lika med 0, det är min första, och sen har jag 16 minus 2x är lika med 0, och där är båda led med 2x, så har jag 16 är lika med 2x, så har jag dividerar jag båda led med 2 så har jag 8 är lika med x. Så har jag x här är 0. Och här är det, jag kanske kan göra så lite annat. Så här är det 0 och här är det 8. Mitt emellan då, det är 4. Och då hittar vi den största, högsta värde där, area. Och då kommer vi tillbaka igen att min x är lika med 4 som ger 32 kvadratcentimeter
Och den där största totalarea.